Vi har tagit det extremt lugnt. Vi har suttit i poolen. Petter har blivit skrynklig som ett russin, ärligt talat. Och vi har bara haft det skönt. Kolla på skymningen och allt det där. Frågan är bara hur de andra har det. Så vi tänkte ta tempen och stresstempen framförallt på deltagarna. Nu kör vi. Nu har det gått en femtedel av tiden. Hur stressade du på en skala från 1 till 10? Nej, det börjar närma sig en 8 här nu. Vi hade lite motgångar för att scanna om lite av vår data och sånt där. Så det är nog en 8 just nu. 2 skulle jag väl säga. Säg en 6-7. Jag skulle nog säga 8. Det går lite upp och ner. Jag är halvstressad, fast inte jättestressad. 3,5. På 10 graders skala. 1, lycklig. Jag är inte alls stressad faktiskt. Jag har så bra lagkamrater så jag tror det här kommer gå hur bra som helst. Jag är sådär en 3 stressad ungefär. Jag är jättelugn. 1. 3. Ja, det är 15 då kanske. Nej, jag vet inte. Nej, lite lagom sådär. Det är, man har kommit igång och känner att det snurrar, men och man tycker att man har ganska gott om tid kvar. Så att, jag ser väl 7 också då. En 5 skulle jag tippa. När jag precis började och gånggången slog, då kom jag nog ganska snabbt upp i 9 eller 10. Men nu har jag haft lite fika och insett att jag kommer ändå inte hinna med allting. Så att, nu har jag väl gått ner till en 5-6 eller någonting. Jag mera siktar in på att ha trevligt och sen hoppas vi att vi har något att se imorgon. 8. Jag är ganska stressad, men jag känner att vi har läget under kontrollen då. Vi har haft lite problem såklart, som alltid. Men jag skulle säga att jag är en 5 just nu. Det börjar kännas bra. Jag säger nog 3 också. Quite a lot of pressure, about 8, I think. Ja, ungefär kanske 4. Jag var ganska stressad. Sen gick jag ut på balkongen, såg utsikten, lugnade ner mig lite och sen kör stenåt nu igen. Men nu börjar stressnivån komma tillbaks. Siffra, 1-10. Just nu 5, men den har varit uppe på 9. 7. Jag säger en del om vilka arbetsuppgifter ni har. Jag är 10 stressade på en skala. Det verkar vara lite blandade stressnivåer på deltagarna så här långt. Vissa är lugna och andra är betydligt mer stressade. Man undrar ju varför det har blivit på det viset. Är det någonting som har gått illa, krånglat eller på annat sätt ställt till det? Vi hade lite problem med vår server i förväg. Men vi bestämde oss för att vi får köra lite grann utan de funktionerna. I övrigt så går allting som det ska. Vi hade väl någon bugg i Facebook-API också som vi fick byta sätt att tänka. Annars har det gått bra. Nej, det har lett på ganska bra. Det enda som vi inser så här efteråt är att vi kanske borde ha haft någon som kan lite grafik och design och sånt. För att bara inse att det kan ju inte bli speciellt bra. Va? Så det ser inte så snyggt ut, men det funkar jävligt bra. Ja, vi kör Rails och som jag är designer då, så funkar såklart inte miljö på min dator. Men annars har det gått bra. Nej, men det, alltså, riksdagen är inte den mest välstrukturerade platsen. Även om man kan tänka sig att den... Eller de gör ju ett försök att strukturera den, vilket gör att den blir så strukturerad att den är oförståelig. Så att vi kämpar ju med den här datan och dels är vi inte så här insatta för de politiska rutinerna i riksdagen själva. Och samtidigt så är datan inte den mest strukturerade och snygga man kan få. Vi bytte från en servicebuss till mass transit, sen så bytte vi tillbaka till en servicebuss. Och nu känns det som att vi har rätt, tycker jag. Nej, inte direkt, men det känns som det är mycket man vill hinna med under tiden. Det är bara 24 timmar så. Ja, nätet framförallt, det var ganska slött och krångligt.